Lite kort bara, tack för att ni kom. Jag ska lämna ordet till Anna och Stefan. Och så ska Stefan ska prata lite inför första maj. Jag ska ställa frågor om det. Jag ska också presentera ett förslag från vår motion. Jag kommer att dela ut ett litet material om det. Själva talet, jag håller på platsen. Det jag kommer att dela ut där ute. Det finns också på sap.se att tanka ner sen. Goda. Och så vill jag hälsa er alla hjärtligt välkomna till det här fantastiska första maj-vädret. Så det är ett underbart första maj-firande. Jättevälkomna till våra Stefan. Det är oerhört stolt och glad över att du har valt att komma till Stor i första maj-talet. Och du har beställt bra med oss. Det känns jättekul och jag ser väldigt mycket fram emot att höra det talet från Stefan. Det är en högtidsstund för alla som kommer från Västsverige. Tack så mycket Anna, och jag kan säga att för mig känns det väldigt speciellt att få tala i Göteborg på hela platsen första maj. Jag kommer att säga det förut också, jag har sagt det förut, att det är inte bara en gång som man har gått eller stått på Avenyn och så har man sneglat uppåt där och tänkt att det är nog något alldeles speciellt att få tala på första maj i Göteborg, och nu ska jag faktiskt få den möjligheten. Så det känns mycket, mycket bra för mig. Talet kommer att handla om, jag tänkte säga någonting kort om talet, och sen som en del av det, avslutning, berätta om ett konkret förslag som vi vill presentera idag, som har med näringspolitik att göra. Men talet handlar mycket om att med rätt politik så går det att göra mycket, och jag tar min utgångspunkt i den kris som vi upplevde 2008-2009 när jag inte minst tillbringade mycket tid här i Göteborg. Och jag hade konstaterat att tusentals människor fick gå ut i arbetslöshet, och jag vet att det var till stor del onödan. Jag ska återkomma till det. Vi talar om vägen framåt framförallt. Vägen framåt för socialdemokratisk politik är exempelvis jämställdhet. Att män och kvinnor måste ge samma möjligheter på arbetsplatserna, i arbetslivet och på ledande positioner. Vi talar om vår jobbpolitik som vi håller på att utveckla, som vi kommer att utveckla i flera steg vart efter successivt. Som tar sin utgångspunkt i starka offentliga finanser. För oss innebär det dock något mer än att hålla plus och minus i balans. Det är viktigt i sig, men det krävs mer enligt vår uppfattning, och det är exempelvis att tydliggöra att den ekonomiska politiken måste också leda till full sysselsättning. Och det handlar också om att se till att vi har igång investeringarna och underhållet av vår infrastruktur. Det är ett sätt för oss att addera till den ekonomiska politiken. Vi pratar om, det är den första fundamentet till vår jobbpolitik, offentliga finanser. Det andra, det är vad vi kallar för en riktig innovations- och näringspolitik. Och den har ju till syfte att höja efterfrågan på arbetskraften, för att det spelar ingen roll hur mycket vi utbildar eller ställer om arbetskraft. Fler måste efterfråga arbetskraft, och det är det som näringspolitiken ska syfta till naturligtvis. För oss är det innovationsfrågor, att se till att vi hela tiden utvecklar de allra senaste varorna, produkter, tjänster, att vi ligger på topp när det gäller produktionsprocessen så att vi klarar den internationella konkurrensen. Och den tredje ingrediensen förutom de här två, det är då utbildning och omställningsmöjligheter, så att människor faktiskt har möjlighet att ta de jobb som finns. Vi vet att det redan nu idag är så att företag har problem att få tag i rätt utbildad arbetskraft. Och det är naturligtvis ett vansinne när det var så många gående arbetslösa. Jag kommer också säga någonting om det internationella naturligtvis. Jag har under min fackliga tid haft mycket internationella kontakter, rest över hela världen, tagit del av rätt mycket elände kan man säga, lyssnat till och sett mycket elände, och det har satt djupa spår i mig. Det där vill jag prata om därför att det kräver att Sverige är väldigt, väldigt på och aktiv i den internationella politiken. Jag tycker att Sverige ska höras med i de internationella frågorna. Jag kommer att räkna upp en del sådana. Och inte minst stryka under att det fackliga och det politiska arbetet fortfarande naturligtvis gör skillnad. Kommer säga något speciellt om Vitryssland, Palestina och Syrien. Och sen så avslutningsvis helt enkelt hur vi fortsätter att utveckla, som jag sa, politiken. Jag får hela tiden
frågan, när kommer det nya, när kommer det nya? Ja, det kommer att komma successivt. Det fungerar inte i Socialdemokraterna så att man väljer en ny partiledare och så säger de en vecka efter så kommer en helt ny politik. Vi fungerar som en folkrörelse. Och då är det så att då utvecklar man politiken hela tiden. Och det är det som jag är satt att leda i partiet, att bland annat att göra, så vi kommer att göra det. Inte minst Anna är aktiv i det jobbet när det gäller också hur vi ska utveckla strategier mot barnfattigdom. När det gäller då det här förslaget som vi lägger idag, preciserar lite mer idag, så är det att under en socialdemokratisk regering, får vi en socialdemokratisk regering 2014, så kommer den att tillsätta ett innovationspolitiskt råd. Det rådet ska leda av statsministern. Och det gör vi därför att vi måste ha en tydlig politisk koordination utav vårt innovationsarbete. Just som jag sa, för att se till att vi får fler varor och tjänster som gör att vi ligger absolut i framkant. Nya företag, växande företag, för det är det som avgör om vi ska kunna efterfråga arbetskraft. Det här rådet kan inte ordna, så att säga, praktiskt sitta i Stockholm och ordna allting, men rådet ska koordinera politiken så att statsministern och ett antal ministrar tillsammans med näringslivsföreträdare, tillsammans med fackliga organisationer, akademin och andra ska samordna politiken. Vad är det vi behöver göra för att se till att få fler företag, fler arbeten i Sverige? Det handlar naturligtvis om forskningspolitik, det handlar också om utbildningspolitik. Det kan handla om produktionsprocesser. Den här regeringen la ner, det första de gjorde, la ner Arbetslivsinstitutet. Vi behöver ha något liknande för att hela tiden ligga framkant och vara de absolut, ha den absolut effektivaste produktionen. Så där är det en tydlig samverkan. Vi har tittat på några andra länder som har liknande. Finland har ett liknande och Holland har något sånt där. Sydkorea, Taiwan också något liknande upplägg. Det är viktigt för oss att få till en nationell samordning med en nationell innovationsstrategi. Den ska följas upp av utomstående kontinuerligt och sen ska den leda till att vi stöder utveckling ute i landet, regionalt och lokalt. Det är där krafterna finns, det är där riskkapitalet måste finnas och där kompetensen måste finnas för hur vi tar oss framåt. Så där är det förslag som vi presenterar idag, som vi kommer att utveckla detaljer kring, men som vi vill gärna meddela idag att med en socialdemokratisk regering, då sätter vi fokus på innovationsfrågorna. Tackar! Vilka förslag hoppas du att det här rådet kan komma fram till? Ja, det är ju lite tidigt att säga det eftersom det rådet ska fundera på. Vi vill utveckla dialogen med näringslivet och med forskarna, som jag sa, och de fackliga organisationerna. Men de områden som jag nämnde är ju viktiga. Forskningsområdet exempelvis. Men en innovation, det är viktigt att tänka på vad en innovation faktiskt är. Det är någonting som fungerar på marknaden. Och då är det egentligen så att vad det handlar om är att omvandla kunskap, idéer som jag har i huvudet till någonting som går att sälja på marknaden eller någonting som fungerar på marknaden om det är en produktionsprocess. Och det är den kedjan som vi politiskt också måste stödja på olika sätt. Det kan handla om riskkapital för att se till att du orkar utveckla en prototyp, orkar starta ett företag och ta det till ett växande företag. Men det är också kompetens i lite olika former. Och det är precis den där utvecklingskedjan som vi bättre måste stödja nationellt för att det ska fungera också lokalt och regionalt. Du sa att rådet ska vara koordinerat, men det låter som att rådet ska vara operativt. Eller ska det vara ett annat förslag? Regeringen som fattar beslut, när rådet ska naturligtvis diskutera vad är det som vi ser tillsammans behöver göras med näringslivet, de fackliga organisationer, akademin. Vad ser vi behöver göras på forskningsområdet, på utbildningsområdet, på infrastrukturområdet, riskkapital, ett antal sådana ämnen som man måste ha koll på. Politiken var klar redan ifall ni vinner valet. Du kan gå ut i ett par år innan en ny politik process. Alltså det finns inte, för oss är det inte så att man utformar politik och sen gäller den i 5 år och så tar man beslut om en ny politik. Politik måste utvecklas hela tiden. Vi lever i en internationell konkurrens. Och det innebär att förutsättningarna förändras nästan från dag till dag. Då måste vi vara på hela tiden. Och det är därför den här dialogen mellan näringslivet och samhället är så viktigt. Att betrakta näringslivet som ett särintresse, det begriper inte jag. Därför att vi är ett litet land i Sverige. Men vi kan göra mycket bra och är starka när vi samverkar. Och det är därför vi måste hela tiden ha koll. Hur ser utvecklingen ut nu? Vilka är de effektivaste produktionsmetoderna? Hänger vi med? Har vi tillräckligt mycket nya produkter och tjänster? För vi vet ju att i en internationell ekonomi, i en internationell konkurrens, så kommer en del produkter att gå ur tiden.
En del företag kommer att tvingas läggas ner eller dra ner. Och då gäller det sig till att fylla på med minst lika mycket jobb i den andra änden så att vi upprätthåller vår sysselsättning. Vad skiljer det här rådet från tidigare liknande samarbete mellan olika parter? Det här är bredare. Vi har aldrig haft något innovationspolitiskt råd som leds av statsministern. Och det här är på det sättet bredare. Statsministern måste ta ledningen enligt vår uppfattning. Det här har ju krävts länge. Det var ju faktiskt så att Carl Bennet och Göran Jonsson i den här Bennet-Jonsson-gruppen 2003-2004 om jag kommer ihåg rätt någonting. De hade det här förslaget uppe. Det har aldrig någonsin tyvärr tagits emot väl. Jag menar att det är dags att se till att det blir väl. Sen får vi anpassa det till dagens verklighet naturligtvis. Men det är det nya, det är bredare och det ska syfta till att alla viktiga aktörerna är med och kan ge sin syn på vad som behöver göras. Hur många nya jobb skulle det kunna ge? Det är naturligtvis omöjligt att säga. Det finns inget. Du kan inte motsätta det på det sättet. Utan våran absoluta ambition, du kan inte ha någon annan, det är tillbaka till full sysselsättning. Det är full sysselsättning det gäller. Det finns ingenting som säger att vi inte kan ha alla människor som vill i arbete. Måste man bestämma sig för det. Men då får man också titta på hur verkligheten faktiskt ser ut. Och vi lever i en jättetuff konkurrens, internationell konkurrens. Vi kan klara den om vi gör det rätt. Så vi går inte motsätta. På vilket sätt skiljer den här sig från den nuvarande regeringens framtidskommission? Det händer liksom ingenting. Man tillsätter en framtidskommission och jag vet egentligen ingenting vad som har kommit ut ur den. Vad vi behöver göra här är att spetta in oss just på innovation. Hur gör vi säkert att det vi forskar och utvecklar på tidigt stadium faktiskt kommer ut i konkreta varor och tjänster i den andra änden? För det är först då du får efterfrågan på arbetskraft. Så att det är mer att hålla en tydligare struktur och ordning på vad som behöver göras för att vi ska komma ända fram till färdiga produkter och tjänster. Men också produktionsprocesser som är konkurrenskraftiga. Du säger ofta det här med sysselsättning. Det tycker du att det är ett misslyckande att ha det här målet för 4%? Det var ett delmål som man hade då. Det kan vara bra att sätta upp ett delmål faktiskt. Vi har inte tagit ställning till huruvida vi ska göra det, men då sattes det upp som ett delmål att komma ner till 4 och alla skrattade då åt Göran Persson och Bertil Jonsson, men det visade sig att då fick du faktiskt en koncentration av politiken till att fokusera så att alla olika politikområden bidrog till att jobba i den här riktningen. Vi håller på att utveckla vår syn på hur vi ska målsätta sysselsättning eller få ner arbetslösheten. Det ska vi återkomma till i höst. Men jag tror att det kan vara bra att sätta upp både att full sysselsättning är det som gäller och också kan det vara riktigt att man sätter upp delmål. Vilka vill du ska sitta med i rådet? Ja, jag nämnde arbetsgivarorganisationer, företagarorganisationer, fackliga organisationer, akademi. Däremot vilka namn det kommer handla om, det får vi återkomma om lite senare. Men det är den typen av, och det finns säkert andra aktörer också man kan. Även företagsledare? Det kan mycket väl tänka mig om. Ska de kunna fördela pengar också? Det är ju regeringens uppgift att se till vad som finns att i budgeten, som håller ordning på pengarna. Men jag kan mycket väl tänka mig att man ska diskutera också vilka resurser som behövs på olika områden så att vi skapar samsyn om vad vi ska prioritera. Det kan mycket väl tänka mig. Vad är det för åtgärder du saknade där 2008-2009 som du menar? Det var så här att Tyskland, Belgien, Finland, ett antal länder, de hade konkreta åtgärder för hur man i en finanskris skulle undvika att industrin var tvungen att säga massor av människor. I Tyskland hade de något som heter Kurzarbeit. Det gjorde det möjligt att man drog ner arbetstiden, man behöll arbetskraft, företagen fick stöd för att se till att inte behöva säga upp en mass. Vi uppvaktade regeringen hösten 2008 och sa att det är rimligt att vi har något liknande här i Sverige. Den kris som vi nu upplever i Sverige, den är inte industrins fel, den är finanssektorns fel. Vår industri kommer att komma tillbaka, men kommer att komma tillbaka på mycket sämre, med sämre förutsättningar än omvärldens, därför att de ser till att behålla arbetskraft på arbetsplatserna. Och det innebär, och då sa vi, det innebär att när uppgången kommer, och den kom snabbt, då kommer svenska företag att hoppa efterkälken. Och det var precis det som hände, och vi kan se att det har gått flera tusentals jobb till spillo. Jag ska återkomma lite grann med den preciseringen, men jag vet
att eftersom vi tog upp diskussionen i september 2008, om vi hade kommit till mål med någonting, kunnat komma överens med regeringen om någonting i december 2008, så att det tog några månader, då hade vi kunnat rädda 10 000 dollars jobb. Vi gjorde ett krisavtal i mars 2009, när jag var IF Metalls ordförande. December, januari, februari, det var våra tyngsta varselmånader den tiden. Då var det så att i Finland, i Belgien, i Tyskland, jag pratade med Slovakiens metallordförande på den tiden, frågade, har ni också någonting som stödjer företaget för att de ska säga upp massor av människor? Ja, sa han. Slovakien hade det också. Och det är klart, vi hörde ju Volvo och de andra säga att i Belgien, där behöver vi inte säga på det sättet. Så det var ett brott, tyvärr med brott mot beslut av regeringen att vi struntar i detta, och därmed har vi i Sverige en högre arbetslöshet än vad vi hade behövt ha om vi hade gjort det. A-kassa har inte varit ämne i första majtalet. Står ni fast vid det förslag i höstas om att höja taket med 910 kronor? Vi har en budget just nu på riksdagens bord, och det är det förslag som gäller, ja. Och det kommer att ändras framöver? Alltså vi ska som, precis som regeringen nu fatta beslut om ny budgetförslag i höst. Vad det blir i höst, det kan jag säga nu, men det förslag som ligger nu, det är den höjningen. Här är Roman, där du redan är statsminister. Jag tycker det kunde vara lämpligt för att överlämna den här tiden idag. Sverige 2017. Okay. Så får du läsa lite om framtida framgångar. Tack så mycket. Vad tycker du om Vänsterpartiets förslag om att beskatta storbankerna? Vi följer, jag har lite svårt att se hur det ska bli att man ska beskatta fyra banker, om jag förstod förslaget rätt. Vi följer den här diskussionen som vi har i Europa om Financial Transaction Tax, vilket nu håller på att ses över. Jag har pratat med både Sigmar Gabriel i Tyskland och François Hollande också om det där, och nu är det förslaget förändrat. Man hittar en annan sätt än den här FTT. Vi vill gärna se en lösning som gäller för hela Europa, minst i så fall. Och i fredags träffade jag Hannes Svoboda, som är ordförande i socialistgruppen i Europaparlamentet, och vi pratade om det där att utveckla något annat som i så fall innebär att finanssektorn får ta en större del också och bidrar mer än vad de gör nu. Men jag tror det är bra om vi hittar en lösning som täcker hela Europa. Och tack, ska du ta enskilda nu då? Ja.